Resa i natten, en bok som passar på scennivå. Ali kör taxi och sent en kväll ringer en kvinna som vill beställa en bil. Han åker och hämtar henne, det är en äldre kvinna och hon berättar att hon vill åka till hamnen där båtarna är. Ali blir lite fundersam, vad ska hon göra där alldeles själv mitt i natten? Är allting som det ska? Ali och kvinnan börjar prata med varandra och snart får han veta en massa saker om henne. Spännande bok.